Ulrik Scheller. Ja, hej. Mitt namn är Kristoffer Janvall. Jag gör en serieprogram som heter Samtal med samhället. Och jag tänkte slå dig en signal. Därför att jag har skrivit en del om det här moskébygget i Karlstad. Förestående moskébygget i Karlstad. Mm. Är du involverad där på något sätt i den beslutsprocessen? För du är förtroendevald för Miljöpartiet, eller hur? Ja, men jag är aktiv rent konkret i gymnasienämnden och har inget med stadsbyggnadsnämnd och sånt att göra. Men får jag fråga, vem är du? Ja, jag heter Kristoffer Janvall och jag gör någonting som heter Samtal med samhället, och jag försöker förstå olika företeelser och fenomen i samhället genom att samtala med olika aktörer. Det kan vara politiker, det kan vara myndighetspersoner, det kan vara privatpersoner och så vidare. Och nu har jag förstått att Är du en privat agerande så att säga? Eller ja, jag gör det. Nej, helt partipolitiskt obundet och helt privat så att säga. Inget uppdrag från någon myndighet eller företag. Hur har du kommit fram till att du ska fråga mig? Jo, det ska jag. Och jag hörde nämligen ryktesvägen, jag tänkte jag måste ringa och lyssna med det. Jag hörde nämligen att du hade sagt vid något tillfälle att det här med att det var salafister, den här stränga formen av islam som låg bakom moskébygget, att det var bara en massa nättroll som hittade på. Och då tänkte jag, nu måste jag ringa. Då förstår jag var det kommer ifrån. Jag har blivit uppmärksammad på att på en Facebook-tråd hos en människa som jag inte känner och aldrig har träffat. Så har han lagt ord i min mun som jag aldrig har sagt. Det stämde så tillvida att vi hade en diskussion om någonting helt annat. En helt annan fråga med en för mig också okänd person. Jag diskuterade den här andra frågan med en person som var engagerad. Jag har hela uppgifterna kring moskén och sådär och att det skulle ligga salafister bakom. Det har jag från P4 Värmland, Svenska Dagbladet har vi skrivit också. Så jag tänkte det, och det är ju inga nättroll direkt. Det har jag ingen kännedom om, och jag har inte sagt det där om salafister. Han har hört det från en väldigt irriterad person som var irriterad på allt, kan säga. Jag råkade stöta ihop den här. Var irriterad på allt och skällde liksom ordentligt på mig för det, allt. Men det var väl bra att jag ringde då, så fick vi klara ut det. Det som står där har jag inte sagt. Jag faktiskt ringde till en kollega i Miljöpartiet och frågade vad gör jag åt det här nu, för jag gillar inte att liksom någon lägger ord i min mun. Nej, det är klart, det förstår jag. Det jag säger får jag ju stå för. Just det. Jag tycker att alla trosriktningar ska få ha lokaler att utöva sin religion. Det ingår ju i religionsfriheten på något vis, men sen så delar jag nog de flesta tveksamhet till salafismens yttringar. Ja, det får man väl anta. Men du, därför att jag hörde också att det var Miljöpartiet, kanske inte just du personligen då, utan Miljöpartiet som hade föreslagit att man skulle lägga den här moskén på Rud just och inte upp i Kronoparken. Det är inte heller riktigt sant. Man har utrett. Du finns inte här i stan, du finns någon annanstans, eller? Ja, just nu finns jag i Norrköping, men jag känner till Karlstad ganska väl faktiskt. Men du bor inte här. Nej, det gör jag inte. Det har ju pågått en diskussion i ett antal år, vet inte hur många, om för den här islamiska föreningen, tror jag den heter, något sånt, har ju velat ha en plats just för det. Att bygga moské. Och det har letats runt och funderats på det här, och då har man liksom kommit fram till att den här platsen på Rud vore nog inte så tokig. Det går ganska lätt att ta sig dit, det är i alla fall hyfsat centralt och det är inte så mycket nära grannar som det borde störa särskilt mycket. Och, att man har hittat liksom en yta som vore
rimligt lämplig. Och jag menar, det är ju så man gör när någon vill bygga. Och någon, alltså, då försöker man ju hitta något och hjälpa till det. Liksom. Mm. Mm. Och sen har ju de flesta partier i Karlstad ställt sig bakom detta. Mm. Ja, det är Moderaterna och Sverigedemokraterna som säger nej, vad jag förstår. Ja, SD säger ju nej, eller jag säga, av uppenbara skäl. Men det hade nog inte spelat någon roll vilken plats man hade satt. Så hade, kunnat bli. Men och Moderaterna backade också. För det är ju många som har synpunkter på detta. Mm. Mm. Jo, och jag har förstått, det är en väldigt brännbar fråga, uppenbarligen. Men det är ju liksom med statsbyggnaden. Den har ju tagit det som ett stadsbyggnadsärende, det är ju en myndighetsutövning. Någon söker byggnadslov för någonting här. Det behövdes väl en detaljplanändring där, om jag minns rätt också. Nu kan jag som sagt inte detaljer. Nej. Men de ser det som ett liksom vanligt ärende. Någon vill bygga en samlingslokal. Och då tittar det, skulle det kunna vara lämpligt att ha den där? Ja. Men du, får jag fråga, vet du det? Känner man till den här Islamiska kulturföreningen, tror jag den heter? Mm. Känner man till den, vilka är det som ligger bakom? Vet man då att det inte är salafister som ligger bakom? För ibland så har det ju varit en del skandaler kring de här hatpredikanterna. Du vet ju själv, Gävle var ju senaste fallet. Jo, alltså det tror jag vi är väl medvetna om. Och det är på något sätt två olika frågor för mig. För mig är det i alla fall. Att jag menar, du måste ju... Fast det blir inte... Det är inte bra om det är salafister som ligger bakom och bygger en moské. Om det nu är så. För då kommer ju inte vare sig Shia eller någon annan i närheten där. Jag är ju inte liksom med på den kvinnosyn som till exempel islam har ganska generellt. Men eftersom vi har religionsfrihet och yttrandefrihet och åsiktsfrihet, det är grundlagsfäst och det tycker jag är oerhört viktigt. Och så får man ju ta liksom att liksom diskutera avarterna. Jag menar, jag har en rottareförening där jag är medlem, har ju Islamiska kulturföreningen för något ett eller två år sedan varit och presenterat sina planer och sina funderingar, och jag menar, de fick ju en del frågor som vi kanske inte var riktigt nöjda med svaren på. Jag har ju så svårt att själv liksom att tänka att kvinnor ska inte få vara med på samma villkor. Alltså det tycker jag är konstigt. Men jag menar, åsikten att det ska vara så, den är ju faktiskt fri. Och det ska vara det. Ja. Sen behöver man ju inte sanktionera det från kommunen och uppmuntra till byggande, så att säga, om det nu är. Det är ju en fråga om värdegrund där, och det kan jag förstå, de argument som människor har anfört, att man precis som du säger, liksom, man har en annan kvinnosyn och som vi inte gillar här i landet, och då ska man väl egentligen inte uppmuntra att man bygger där. Och det är väl det som Moderaterna då försöker liksom kringgå, för det är väl enda, om jag har förstått det rätt, enda lagliga sättet att säga att här blir ingen moské på den här platsen. Nej, i alla fall. De säger ju att det inte är en lämplig plats, om jag förstår saken. Nej, det är klart. Men vart ska den ligga? Sen, som det är nu, så ligger moskén mitt in i stan. De har hyrt en lokal för tillfälligt. De har haft den i ett ytterområde, Kronoparken, om du råkar känna till. Ja, jag känner väl till Karlstad. Alltså de har haft en lokal på Kronoparken. De har någon period här i höstas hade de en lokal tillfälligt på Tormestad, då under Moharram, där de var. Liksom. Så att, alltså den här verksamheten pågår ju redan. Jag tycker inte att vi uppmuntrar om vi säger att de söker ett bygglov och vi säger ja. Det är ju liksom, de ska ju vara lika inför lagen. Däremot ska vi bidra till deras verksamhet. Då talar vi något annat. Det gör man inte alls, utan man bidrar inte ekonomiskt till det här väl. Inte, alltså, nu återigen, jag kan inte detaljerna runt islamiska kulturen, men det här är svårt att tro. Att de får kommunala bidrag eftersom de då inte... Och jag tror inte det är ju ingen ungdomsförening, så att jag har sett att de har något märkbart stöd från kommunen. Så det tror jag inte. Däremot så så vet jag ju att kommunföreträdare har kontakt med de här företrädarna. Ja, för man har väl sagt att det
ska vara ett villkor att det är transparent varifrån finansieringen ska komma. Hur man ska kunna kolla det egentligen? Det, kan man... det vet jag inte hur man kollar. Jag vet inte om Moderaterna fortfarande. De har ju vägrat att berätta vilka de får pengar från i många år. Nu vet jag inte om de gör det numera. Det kanske de gör. Ja, så har de, vet man inte det eller? Nej, alltså, förut har det varit så. Men jag, aha, ja, du tänker på riksnivå? Riksplanet, ja. Ja, det är lokalt. Vi regerar ju ihop med bland annat Moderaterna och det är rätt så problemfritt så att säga. Det är mer än att olika åsikter i vissa saker, men det går bra. Ja, ja. Du, nej men vad bra. Det var ju bra att jag ringde till dig så att vi fick vederlägga det här och att du skulle ha sagt det. För jag tror att, den som hos oss som du vill ha en miljöpartist liksom, som kan den här frågan och har varit involverad i flera år för han har ju varit kommunalråd, det är Per-Inge Lidén. Per-Inge Lidén, ja. Ja, han är dessutom missionspastor. Jaha. Han blev kommunalråd. Jaha, det ser man. Ja, han är inte muslim med andra ord. Nej, så att det tror jag är ett bättre tips om du vill få en bra diskussion om det här. Sen men han sitter han på Karlstad kommun? Absolut. Mm. Du hittar honom via kommunverket. Ja, ska jag ringa till honom för att jag tycker det är intressant där och det var jättebra att få byta några ord med dig också Ulrik. Det fanns en som heter Jörgen Lentz en gång i tiden som var miljöpartist. Det var länge sedan. Ja, det måste ha varit. Jag har varit med i några år i partiet, inte så länge, och jag har aldrig träffat honom i partisammanhang. Men han var väl också kommunalråd för 15-20 år sedan. Ja, han satt nog i början på 90-talet, tror jag. Ja, det stämmer nog då. Det var ju när flygplatsfrågan var uppe som han ju väldigt engagerad i vattenvärnet och sånt där. Han är inte alls aktiv. Han är förmodligen medlem, men han är inte aktiv längre. Nej, men så kontentan var det hela att är det salafister som ligger bakom moskén så är det inget bra. Om jag förstår det rätt. Nej, det kan jag vara väldigt tveksam till. Mm. Det finns ju yttringar av salafismen som är väldigt otrevlig. Ja, det får man väl säga. Men du Ulrik, jag ska ringa Per-Inge Lidén. Tack för tipset och tack för samtalet. Det var jättebra. Ja. Okej, var det samtal samhälle? Eller vad samtal det med samhället. Du kan gå in till exempel på www.samtalmedsamhallet.com och du kan gå in på Facebook, finns det en sida som heter Samtal med samhället. Nej, för det är klart att jag blir lite nyfiken för att det finns ju många alternativa media nu för tiden. Ja, det gör det. Det sprider många alternativa sanningar. Nu låter du väldigt sansad och det gläder mig. Jag försöker nog att hålla mig till som det verkligen har. Vi är eigentlich gewesen, som den tyska historieforskningens fader von Ranke uttryckte en gång i tiden. Som det faktiskt har varit. Och jag försöker bedriva källkritik. Och det är ju problemet idag är ju att dels så har en massa alternativa media som sprider goja. Det ska vi inte sticka under stol med. Både till åt ena och det andra hållet. Men sen så har du slarviga, vad ska vi kalla dem, mainstream-media eller vad du vill, va? Ja. Som inte gör sitt jobb. Alltså det, ja. Det är svårt. De har ju mindre tid och mindre resurser, de flesta. Ja, det blir fort och fel, va? Och det, alltså man hugger på det som är smaskigt. Ja, och samtidigt som då liksom den här mediala utvecklingen att det sprider sig saker med blixtens hastighet via Facebook och andra sociala medier gör ju att det blir svårare att hålla ordning på det. Men jag ska med intresse titta lite grann på vad du har gjort och så får du se om du lyckas få med dig Per-Inge på detta. Men jättebra. Den klok och lugn man. Så att det är bra. Jag slår honom en signal. Tack så mycket. Hej hej.